What's up, comrades? Please welcome back to Normal TV to a brand new prank video with Vlad and Daniel. You requested it, and here you go. You're welcome. So, from now on, we're gonna speak Swedish in our videos. So, if you don't speak this crazy little weird language, you can always click on the CC button to get the English text. Yeah. We didn't forget about you. And if you're watching this video from a phone, you can just tap your screen, just click in the corner, you'll see three little dotties. You just click on the dotties and you can choose English text. Amazing, right? Yeah. High technology. 420 technology. Yeah, high 420 technology. Yeah. Yes. But for now, as always, I'm fucking joy. Förlåt. Kan du gå in i ett annat rum, tror du, om du får hålla på sen? Ursäkta, har någon en katt? Äger någon en katt här? Ingen äger en katt. Nej. Du har päls. Helvete alltså. Vad är det för päls du har? Är det äkta päls? Fan, det är inte bra alltså. Vet, det är döda djur liksom. Ja. Kan någon jävel säga prosit eller? Ja, det är 500 pers där inne, dude. Jag ska in i alla magnen och fucking lisa för 500 pers. Alltså det är sjukt pinsamt, alltså sjukt pinsamt. Kom igen, dude, jag är fett nervös alltså. Och du får säga att det finns en viss positiv effekt. Oj! Oj! Det var inget farligt som hände, hoppas jag.
Men vi har två extremfall här. Antingen ett helt elastiskt här utbudets priselasticitet. Ja, det kan vara tillgängligheten på insats. Nej. Om det finns ett visst antal insatsvaror. Det här funkar inte alltså. Tack så jättemycket för att ni kollade på det här videoklippet. Om ni gillar det, tumma upp det. Och yes. Kommentera, säg vad ni tyckte om videoklippet. Vi uppskattar verkligen det. Verkligen. Läs igenom alla kommentarer, försöka svara till så många det går. Verkligen. Ja, så är det. Nice. Och nu pratar vi ju svenska också. Det gör vi. Det känns som en helt ny så här, fresh start på kanalen. Så här, helt ny grej bara. Känns lite konstigt egentligen. Men ja, faktiskt, det känns lite weird. Men det funkar. Det gör det. Och förresten vill jag bara påminna er om att vi har en tävling. Vi tänker tävla ut en airboard till någon av er lyckliga tittare. Yeah. Så ni kan gå in i länken till vårt Instagram-konto i beskrivningen och hålla utkik efter den här bilden. Yeah, den här bilden. Så har ni instruktioner där. Yes. Och så måste ni följa dem. Så är det. Och så kan ni vinna en airboard. Yes. Awesome, va? Yeah. Yeah, man. Så jag tror att det är ett avslut på den här videon. Och jag hoppas att vi ses i nästa. Det kommer vi göra. Det kommer vi säkert göra. All right. Ta hand med. Ha det bra. Bye bye. Du håller på att filma dig i en kamera. Jag har inte allergi eller någonting. Vänta, vad är det? Det är en kamera, det är en YouTube-kanal. Så vi har lite pranks och såhär. Lite såhär gömd kamera-grej. Så jag är inte allergisk eller någonting. Är du det? Nej, gud.